Ja, det är så otroligt mycket känslor. Jag vet inte var man ska börja ens. Direkt efter matchen var slut så kom ju tårarna börja rinna liksom, och det bara snurrade i skallen liksom, glädje och lättnad, och ja, det är så magiskt så att det inte är sant liksom. Så att nu har man blivit lite lugnare här efter allt firande och kommit ner i något softare mode liksom, men det är liksom, ja, det är helt fantastiskt. Men de där guldtårarna kanske kan komma igen när ni firas på torget hemma i Norrköping framför fansen. Ja, det är inte omöjligt att de kikar fram även då. Så att, ja, det är någonting jag ser fram emot att se de fansen på torget. Det ska bli häftigt. Ja. För det är inte bara tårar och glädje utan också ilska. Frans Brorsson utvisad efter en ganska rejäl tackling. Vad tänkte du? Nej, jag såg att han kommer. Han tar ju en rejäl sats och jag ser ju att det enda han vill göra är ju att liksom kapa mig. För jag har ju i stort sett halva plan fri om jag får förbi bollen. Så att jag ser han komma och tänker att tar jag en lång touch och hoppar lite så kommer han ju verkligen gå in på mig. Men det får det vara värt. Och det blev ju bra. Han blev utvisad och vi fick spela med två man mer sista delen där. Så att, ja. Och ilskan efteråt, vad grundade sig den i? Det var till och med så att dina lagkamrater fick hålla i dig för att det inte skulle svinga loss. Nej, men det var just för att det var en så pass rejäl satsning och jag som haft lite skador så där vill inte gärna få det igen. Så att, det var väl stridens hetta som man blir förbannad, men samtidigt så är det så fotboll går till och det är en kampsport och det får man acceptera. Men just där och då blev jag förbannad. Mm. Och förbannad var väl ett gäng av er också på Marcus Rosenberg där i 50 minuten. Du satt på bänken då. Vad tänkte du? Jag såg faktiskt inte situationen så bra. Det var mycket folk i vägen. Jag satt som sagt på bänken. Men man tänker på reaktionerna som kom från alla våra spelare och bänken och tränarna och spelarna på plan. Så känns det väl som att det var ett rätt beslut. Men det är inget jag vill uttala mig om i och med att jag inte såg situationen själv. Utan att prata om situationen i sig då, hur påverkar det matchen sen att ni får en man med redan med 85 minuter kvar att spela? Nej, men det är klart, det är positivt till viss del liksom. Sen så är det farligt ibland för man kan slappna av lite, men jag tycker det vi gör är jättebra. Vi fortsätter spela precis som vi hade sagt och vi visste att har de en man mindre så visst, det är ett fantastiskt skickligt lag, men ju längre matchen går, ju tröttare kommer de bli och vi är ett bollskickligt lag som kan hålla i bollen och vi gjorde det på ett väldigt bra sätt. Du börjar på bänken idag. Jag gissar att du inte är jättenöjd med den situationen? Ja, då gissar du lite fel för det var ett ganska logiskt val i och med att jag har varit skadad två sista veckorna här nu och knappt kunnat tränas någonting. Totte och Alhaji och Emir är i fantastisk form så att det är bara att acceptera den rollen. Och jag vill ju inte sitta på bänken såklart, men när man inte har tränat för fullt så accepterar jag det till fullo och får koncentrera sig på att göra ett bra inhopp när man kommer in och förbereder sig på det sättet. Det finns ingen utrymme för negativ energi i det läget vi var i idag, så att det var någonting jag bestämde mig för tidigt. Och du kommer väl in och leverera också, eller vad tycker du om din egen insats? Ja, tack så mycket. Men jag känner att det fanns ju ute som sagt och de var ju tvungna att gå framåt lite och det blev ute på högerkanten, så det var en matchbild som passade mig ganska bra med mina egenskaper jag besitter och fick lite övertag på Jotun direkt kände jag och körde på några gånger, så att, ja, det var nära att det blev något från mina fötter också, men det viktiga var att vi vann till slut.